Idag i Brewkeeper ska vi ta oss runt på ett hjul och färgen som det landar på ska vi leva efter. Det blir så mycket som blå, hörni. Möjligheterna finns ju, alltså de är enorma här nu. Alltså, vi kommer kunna göra så mycket. Precis, blå. Jag vet redan mycket saker som jag tänker på just nu och det är bland annat havet. Vi kommer kunna bada. Men först och främst, vi måste ta och byta kläder. Vi kan inte ha gula kläder. Då vi har den här tröjan blir supersnygg verkligen. Så den kör vi på. Så ska vi även ta några blåa byxor. Jag vet inte vilka riktigt vi ska köra. De här kanske har vi. De här är lite olika typ att välja mellan. De här tycker vi kör, de här är jättekola. Och slutligen så måste vi även ta bort hatten. Och så ska vi stoppa dina hår och färga om det. Så ska vi gå och färga om det. Det är nu samma sak som i förra videon. Kanske typ, jag vet inte vilken hårfärg. Jo men vi kör kanske typ någon lite ljusare typ. Precis, nu har vi blått hår. Ja men då så, vi ska såklart ta och spana in i tusen. Men först så tycker jag så här att vi ska ta och spana in en bil. En blå bil såklart. Och åka och bada. Det är väldigt fint väder, så jag tycker vi tar en bil med som inte har något tak helt enkelt. Vi tar den här då, så sätter vi oss, så måste vi färga om den såklart. Yes, vi kör den där för en så, let's go, den matchar mitt hår. Då ska vi ta 70 såklart, så där. Då kan man åka och bada. Visst, det kanske kommer vara lite kallt, det är fortfarande vår. Okej, då ska vi se, då parkerar vi här så att vi inte åker ner i vattnet och förstör bilen, så ska vi nu ta och bada. Okej, då är vi i vattnet. Åh, ett otroligt, wow. Bara det inte finns några hajar. Det har funnits lite hajar här tidigare, men jag hoppas att det inte finns någonting nu, va? Åh, så nice. Okej, ska vi simma till ön här? Ja, det tycker vi gör. Oj, så där. Ja, vårt hus ska ju faktiskt vara något av husen här. Jag tycker vi tar det här huset. Jag tror det här går för det mest. Jag vet inte riktigt i alla fall att det går för det mest, men vi får se. Okej, då ska vi se. Då kör vi så och sen boom. Och det färgades inte ett dugg, tror jag. Jag tror golvet börjar färgas in, eller om vi tar den här färgen. Precis, det är golvet bara. Så tyvärr så kan vi inte bo här. Jo, men jag tycker vi sticker och köper någon mat, så kan vi sen ta och köpa något hus också. Okej, visst, det här kanske var lite slöseri. Vi köpte liksom ett hus för kanske 700 000 miljarder, men det är inte blått, så vi får komma tillbaka till det sen när challengen är över kanske. Jag vet inte hur mycket blått det finns att äta, men jag vet i alla fall att det ska finnas en donut, det ska finnas Doritos i kiosken. Vi ska se på mat, det ska finnas länge ner här. Och just det, i förra videon så var det lila mat. Vi hade egentligen sockervadd, men det får vi inte äta nu, hörni. Men vi kan, just det, vatten kan vi köpa faktiskt. Det är ju blått, i alla fall det där. Och donuten där. Jag tror inte det finns något mer. Det här har vi. Nu har vi redan liksom tre stycken föremål. Men vad är det här? Det här är också blått. Men det är typ, okej, det säger diskmedel säkert. Men vi tar upp den där, så trevligt. Och så ska vi betala. Vi kan ha tank också med en blå gaspump. Yes, yes, hörni. Då ska vi se. Tankar upp det. Där, nu är den färdigtankad. Så nu är det bara att åka och köpa något hus. Jag tycker vi åker och köper ett hus här borta. Det här huset. Men det är ju typ det enda som går färg om till, ja, men någon annan färg. Nu är det gult, men det måste ju ändra på. Så där, boom, nice. Se, så åker vi och parkerar bilen. Där kan vi parkera den. Så ska vi nu gå och äta, hörni. Yeah, och så kan vi hoppa in i vattnet och bada också, för det är ju blått liksom. Okej, fast hörni, jag kom på en sak. Vi kanske inte vill bada med våra matvaror i händerna. Vi kan spela en arkadmaskin också, men jag vill äta först. Så vi ersätter oss här, så kan vi ta och dricka vatten. Det är viktigt, hörni, att dricka vatten. Mycket vatten ska man dricka. Och ska vi äta en donut. Och så kan vi äta chipsen också. De är ju liksom inte blå liksom i sig, men påsen är blå, så jag räknar liksom det som det är. Plus så ser det ut som att vi äter påsen också. Så vi har ju en blå här. Och så har vi en blå här. Det här är liksom, alltså, det är kanske lite mer cyan, men liksom det är fortfarande blå, va. Det är sen ett 2D-spel, det är sen ett äldre spel. Okej, då ska vi se, då hoppar vi. Boom, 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 så, och sen boom. Och boom, nej, jag förlorade det. Nu spelar vi ett spel där vi åker en stridsvagn och ska skjuta sönder andra stridsvagnar. Det här är spännande. Så ska vi se. Boom, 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 boom. Yes, jag vann, hörni. Finns det något blått vi kan se på tvn? Ja, det är frågan. Jag vet inte, det finns inte så mycket blåa program kanske. Men alltså, vi kan se det här. Det är ändå liksom blå säng, blå texter och sånt. Ah, okej, nu kan vi vila ett tag här, hörni. Alltså, huset, det är ju väldigt blått. Speciellt på utsidan. Men jag tänker att vi kan ta och dekorera huset invändigt lite mer i just blått, va? Så jag hittade några lampor här som vi kan ta. Vi kan stoppa ut en där. Boom, de är blå och så. Vi kan
stoppa ut en där, så kan vi stoppa ut någon på övervåningen också. Så ska vi sen se ifall att vi kan spana lite andra saker. Vi stoppar en där, boom. Det här vill man inte ska ravlas sen ner i huvudet på en om man går runt här. Då ska vi se, vi har kärnor. Ja, det måste vi stoppa ut såklart. Kan vi stoppa det? Nej, det kan vi inte stoppa det. Men det är... What the heck? Oh, där kan vi stoppa. Det där är jättesnyggt. What? Där, men okej, varför kunde vi inte stoppa där då? Så fortsätter vi temat här. Så, där. Gud vad snyggt det här är, hörrni. Vi pimpar verkligen upp huset. Och nu är det snart dags för oss att gå och lägga oss också. Källan behövs nog också dekoreras lite. Det går inte att stoppa. Går det att stoppa på böckerna? Det går att stoppa på böckerna. Hallå, böckerna ska vara se liksom. Så att man kan hitta rätt. Elgitarr också, en blå elgitarr för att vara lite mer specifik. Den kan vi stoppa ut här, kanske där, boom, så. Det är fint, hallå, den är rosa, jag vill ha en blå elgitarr. Nu är den blå. Så vi kan ta ett kvällstopp, sen kan vi ta duscha och sen kan vi gå och lägga oss, tycker jag. Ah, så svalkande och avslappnande att ta ett dopp liksom på sin egna pool. Ganska sent på kvällen liksom, innan man ska lägga sig. Okej, men nu tar vi en dusch, vart har vi vår dusch då? Det är väl här, precis, här är vi en dusch. Jag tror vi hade den på övervåningen också. Och innan vi lägger oss så kan vi också ta och dammsuga lite grann med en blå dammsugare. Och dammsuga under bordet. Jag spiller lite chips här nu, så det är bra att dammsuga upp det innan råttorna kommer ta dem kanske. Så, boom, boom, boom. Boom, oh, boom, jag är en pro dammsugare. Så där, då ska de gå och lägga oss. Jag tycker väl typ att vi kan sova i den här sängen. Den känns lite mer blå liksom än den här då.